till rejält. Hemmalaget. Och Kiev rullar runt igen då. Samarbete där med Viktor Andersson, det gick inte. Istället spelvändning här. Varit given i anfallet för Alafors större delen av säsongen. Claesson är förstås en spelare man får se upp med nu på den här hörnan. Rensas undan. Det är Daniel Tidstrand som ska slå straffsparken. I den 90:e. Då Bonar Katab kvitterade för Torns IF. Och nu inträffar alltså samma sak. Inte slut än, några minuters tilläggstid har vi och här kommer Torns IF i ett anfall.